Varmt välkomna till Studio Elfsborg. För första gången får vi säga sedan Claes Ingesson tog över laget som tillförordnad chefstränare så har vi nu honom också på besök här i våran studio. Hej Claes. Tjena, tjena. Hur är läget? Jo, det är ganska bra. Mm. Nu börjar man ju bli van vid det hela så att säga. Så att det har lugnat ner sig och man har lite bättre koll på det. Mm. Det har gått några veckor nu sedan du tog över ganska plötsligt i alla fall för omvärlden. Och för mig med. För dig också, ja. Kan du beskriva hur de här veckorna har varit för dig? Två olika saker egentligen. De första dagarna var det hektiska i och med att vi hade match på torsdagen och jag tillträdde på måndagen. Då. Men det kanske var bra där, då hann man inte ändra så speciellt mycket utan man fick fokusera på vad som var viktigt och vad jag ville ha ut av den matchen på torsdagen. Där. Sen gick det några dagar till och så hade vi syrianska. Och då hade väl lite baksmälla ifrån Stanna-Liège-matchen tyckte jag. Vi var inte alls bra i första. Men repade mod i andra och gjorde det vi skulle. Sen har vi ju haft ledigt så att säga. Mm. Från spel i alla fall. Så vi har ju kunnat träna på bra. Jag har lärt mig lite mer om killarna även om jag har känt dem sen innan lite grann. Då. Men får en bättre helhet och en bild av vad det är för typ av spelare vi har. Mm. Du som person är ju välbekant i fotbollskretsar och sådär från din egna karriär givetvis. Men på något sätt blev du här att du gick från en ganska dold tillvaro då, som tränare i U19 och sådär. Och så verkligen stora mediedrevet. Hur har det varit för dig? Nej, det var ju lite som att komma tillbaka i förra gamla dagar. Mm. Och det är ju lite ovant. För det är ju allt. Men det är 13-14 år som man spelade. Så att, men å andra sidan så när man väl är inne i det igen så känner man igen så då är det inte så jättejobbigt. Utan det som är kul är att man är med i hetluften igen. För det är ju den här pirret som man har när man går ut som spelare. Det har man ju inte hittat någon annanstans. Nej. Men det kände man ju speciellt mot Liège när vi gick ut här på kvällen och elljus och alltihopa. Då kände man att fan, var man med igen. Mm, vad härligt. Det där pirret som du beskriver och som vi vet också att många av de flesta killarna givetvis känner. Kan man beskriva det liksom, hur den där känslan är liksom, att komma ut? Nej, det är ju en... man går upp på en annan nivå liksom. Man känner kanske viss stress, viss adrenalinkick. Men det jag tycker är kul och roligt med det hela är att man känner att man är en grupp och man ska ut och så ska man göra någonting tillsammans och få det här till att funka. Och gör det där då är det ju fantastiskt kul. Alltså, det hittar man inte någonstans. Nej. Vad känner du att du kan ha för fördelar av att just du är den du är liksom, med all den erfarenhet du har som spelare på internationell nivå, landslag och så vidare liksom, just när det gäller att leda en grupp med killar som spelar fotboll? Jag tror att min styrka ligger i att jag vet hur de känner. Jag vet hur det är att stå där. Jag vet vad som krävs. Även om det var ett tag sedan jag spelade så är det ungefär samma. Det går fortare nu men annars är det samma principer i stort sett. Så att jag tror det är lättare för mig än för en tränare som inte har stått där själv så att säga och känna igen sig och kunna se grejer som spelare känner fast de kanske inte kan riktigt förklara vad det är som inte funkar eller vad det är som funkar. Mm. Och där tror jag har en fördel. Vi vet ju att du redan från början talar om för killarna att det som gäller nu det är att kämpa hårt, ända in i kaklet och vi vill inte se några halvmissyrer och sådär. Liksom, hur krävande är du som tränare? Nej, jag tycker inte jag är så krävande. De saker jag tar upp det är självklara saker. Det vi måste inse är att det är vårt jobb. Vi får betalt det här för det här och vi ska göra precis som alla andra gör som går till sitt jobb på en fabrik eller affär eller vad det är. Du måste leverera. Den enda skillnaden är att vi har 90 minuter där vi kan leverera synligt så att säga. Och då måste vi jobba genom veckan på ett visst sätt för att kunna göra det på lördagen eller när vi nu spelar. Och har du inte bra fart när vi tränar, då får du inte bra fart på matchen. Så att det är lite utsatt på det viset att vi har bara 90 minuter. Mm. Men å andra sidan är bättre jobb kan man inte ha. Så då får man bita ihop ordentligt under veckan och då går det automatiskt. Och att ordning och reda och sånt, är det någon som inte vill ställa upp på det, då får man gå till Stefan. Blir du arg om du ser att någon drar fötterna efter sig?
Alltså jag kommer ju säga, jag säger definitivt till. Men å andra sidan så visar de tydligt att de inte vill vara med. Och jag lägger ingen tid på någon fotbollsspelare som inte vill. Nej. Utan jag vill ha fotbollsspelare som vill. Och bäst är om man kan få en hel grupp som vill. För då är det ju liksom, då, problemet blir ju att de måste jag hitta det bästa för den dagen när vi spelar. Då, va? Men det tar jag gärna. Hellre det än ett gäng slåsasar som bara går. Mm. När man nu står och tittar lite grann på träningen vid sidan om, så utan att vara expert på fotboll, så känns det ändå som att det är ganska hög intensitet och mycket kämpaglöd och glädje bland killarna. Hur upplever du laget själv? Jag tycker det är bra fart på det. Sen vet jag inte hur det var innan, men de gånger vi har tränat nu på de här 14 dagarna ungefär, så har det gått bättre och bättre och fortare. Och det känns som att vi tror på det vi gör, och min uppgift, jag kan ju inte ändra liksom hur mycket som helst. Och det som finns, finns, och Peter och Jörgen har gjort ett bra jobb. Men sen kom jag in och så ändrade jag lite grann på spelsätt. För att jag tyckte att vi hade spelare som skulle passa in i ett sånt sätt, spelsätt. Och det är väl det som är den stora skillnaden, att jag kanske spelar 4-1, 4-1 eller 4-3-3 eller vad du vill kalla det, istället för 4-4-2. Då. Vad har du fått för reaktioner på det just av spelarna? Nej, jag tror att spelarna, alltså jag har ju den filosofin att du kan inte göra ett system om du inte har spelare till det. Och jag tycker ju att vi hade en grupp där vi kan spela på det sättet som vi gör nu. Och jag tycker också att jag har fått ett bra svar på det, att det är nog rätt att spela så här. Det har ju blivit mycket positiv respons just på en del spelare som har fått byta lite i position, bland annat Anders och även Viktor Claesson som har fått visa upp sig. Hur ser du på deras roller? Nej, kan vi få hålla den standarden som Viktor och Anders har gjort nu de 2-3 första matcherna här, så är det ju jättebra. Men det är inte bara de två, utan jag tror hela laget ska upp ett snäpp till, och det kan vi göra. Sen är det nog det bara att man måste vänja sig lite. Ja, det är lite annorlunda nu. Jag vill ju gärna att vi ska kliva ordentligt på motståndarna, och vi jobbar lite annorlunda, inte mycket men lite grann annorlunda i defensiven. Då. Så att det är nog bara det att de två passar det som... Ja, som handsken liksom direkt, och de andra hoppas jag att de är på gång, och det ser jag också att de är på gång. Det känns i alla fall så. Matchen mot Standard Liège då, det var ju din första match. Hur nöjd är du med den matchen? Ja, direkt efter matchen så var jag jättenöjd. Jag var så jäkla glad för att vi hade spelat bra, vi kämpade, och visst man såg att de ville någonting. Sen dagen efter var det ju bittert kanske, så skulle ju haft 3 poäng där. För vi var bättre än dem, och framförallt i första halvlek så ska vi stänga matchen. Och det är väl lite det jag vill att vi ska jobba på. Va? Det är ingen snack om att vi har bra fotbollsspelare här. Vi kan spela five-a-side hur många timmar som helst. Men vi är inte riktigt farliga i sista tredjedelen. Och det är väl det vi jobbar på mycket nu. Att med det här fina spelet som vi har, eller kortpassningsspelet, så kan vi inte, vi får inga poäng för ett skönhetsspel. Nej. Vi måste vara farliga framför mål, och då gäller det att i vissa delar måste du slå en längre pass. Och framförallt kanske in på ytan bakom deras backlinje. Och sen komma med inlägg eller avslut. Och där är vi ju inte riktigt än, tycker jag. Vi blir väldigt mycket plottrigt. Ska vi skjuta mer? Det är många, när man tittar på sociala forum och sådär, när folk tycker och tänker vilket... Vi måste ha ett alternativ, och det tyckte jag vi gjorde bra mot Standard. Där sköt vi ju en 5-6 riktigt bra skott. Och då måste ju också, ditt anfallsspel måste ju vara sånt att backlinjen i motståndarna måste hela tiden ta beslut. Ska de skjuta? Ja, då måste jag kliva. Nej, nu skjuter den, nu spelar den så jäklar, nu ligger jag för högt. Då är vi på rätt väg. Och nu är vi ganska, eller jag ska inte säga att vi är lättlästa, men vi har en viss typ av spel i oss som vi måste lägga till. Det är ett bra spel, men vi måste bygga på det. För att inte bli för motståndare. Backlinjen ska alltid känna att det kan komma på fötterna, men det kan också komma bakom oss. Eller så blir det skott. Och då, hela tiden när en backlinje måste bestämma om det ska gå fram eller bak eller stanna, då hittar man oftast bra luckor. Och det är det vi ska göra. På de här, nu är det ju ganska, eller väldigt kort tid får man säga, men känner du att du har utvecklats som tränare under den här korta tiden? Att du lär dig nya saker också när du är uppe på den här nivån? Ja, det gör jag ju naturligtvis, för jag har ju aldrig varit som tränare på den här nivån.
Så att jag lever väl ganska mycket varje dag egentligen. Mm. Det man kan tro är ju att det är bara ut och köra 1,5 timme och åka hem sen. Men det är ju inte riktigt så. Nej. Det är ganska mycket runt omkring. Och framförallt, så jag är ju en sån som jag vill ha raka rör mellan mig och spelarna. Och därför så lägger jag ju lite tid på att prata med dem. För att vet inte jag hur de är som personer, så kan jag aldrig riktigt nå dem. Och kan jag inte nå dem, då blir det inte 100% bra för dem på ett plan. Sen är det ju så att en del är olika, och det måste jag också veta. Mm. Jag kan inte bara köra samma linje mot alla, för det är inte säkert det passar. Känner du att du har fått blodad tand, att du efter den här tiden nu som är välspår, att du vill gå de här utbildningarna som är för att bli? Nej, inte nu. Inte känns just det. Nu. Nej, det känns inte så. Utan jag hoppas att det går bra här nu och att vi kan knyta ihop säcken på ett bra sätt. Sen får vi ta det längre fram. Mm. Men jag saknar även U19-laget med, för det var ju, det är ju där jag har varit hela tiden. Det är de som har... Det går bra för U19 nu också. Ja, nu ska vi bara hoppas att det går till slutspel, men sen vore det perfekt. Definitivt. Nu så har vi en ganska så hektisk period framför oss. Vi har 3 viktiga matcher på en vecka. Vi börjar med Häcken hemma på söndag. Mm. Sen har vi Europa-match mot Esbjerg på torsdag, och sedan väntar Malmö FF på måndag. Häcken först nu då. Hur tänker vi inför den matchen? Nej, så precis som jag sagt till spelarna, och som jag tänker, att vi ska vinna allt vi spelar. Häcken är väldigt bra motståndare, men vi är bra också. Mm. Så att vi är hemma här. Vi ska försöka och se till så att vi är på 100 på alla platser. Och det är mitt jobb att se till så att vi har rätt folk på rätt ställe, så att säga. Sen pratar vi mycket om, eller jag pratar mycket om, att det räcker inte med 11 spelare. Utan ett lag är aldrig starkare än den svagaste länken, så att säga. Men då måste du också involvera den svagaste länken så han lyfter sig. Och för mig är det jätteviktigt att man har en hel grupp som tänker likadant. Oavsett om de kommer med i startelvan eller på bänken eller på läktaren, så ska de gärna knyta näven och tycka jag är en idiot som inte tar ut dem. Men det ska visas på plan sen när vi tränar. Inte på att gå här inne och tjura liksom. Och det har jag ju känt att det gör de nu. De knyter näven och tycker jag kanske är lite jobbig och inte den som tar rätta besluten. Men jag ser också på träningen efter match att det är killar som vill vara med. Och då blir det inte så svårt att spela 3 matcher på en vecka. Nej. Det är värre om du tror att du ska klara det med 11 man. Och det tror inte jag. Eller jag vet ju det. Jag vet ju hur det var när jag spelade. Många gånger när man håller på med Europacuperna så är det ju var tredje, var fjärde dagmatch. Det blir väldigt lite tränat. Mm. Vilket gör att du tappar ju fysiskt sett, tappar du jättemycket. Och då måste du rulla. Du måste rulla och låta folk träna ordentligt emellan. För annars kan du aldrig klara av en sån period. Nej. Vi ska vänta. Vi återkommer inför matchen mot Esbjerg. För det är givetvis en spännande match det också. Absolut. Och sen har vi som sagt var Malmö som kan spela för guld här den här måndagen. Men först är det alltså Häcken på söndag klockan 17.30. Och då hoppas vi förstås att boråsarna kommer och stöttar här på Borås Arena. Det hoppas vi verkligen. Viktigt. Ja, absolut. Det är älgjakt också. Ja. Ja. Hur går det för dig? Ja, det har gått bra. Vi har skjutit en på det, hemma på gården. Och sen är jag med i ett annat jaktlag och där har de sköt om en igår. Mm. Så att det ser bra ut. Mycket älg. Det är kul, eller? Ja, det kan man ju säga. Nu kan man ju fundera om man ska vara här eller inte. Eller bättre kanske i skogen, men ja, nu är det som det. Nu är det som det, ja. Det är bra. Båda världar. Ja, absolut. En enorm avkoppling kan jag tänka mig. Att stänga av fotbollen, för det är lätt att, kan jag tänka mig, att snurra dygnet runt. Det blir för mycket ibland. Mm. Och då är det skönt att gå ut och så har man annat att fokusera på. Mm. Härligt, Claes. Tack för att du kom hit. Tackar. Och lycka till på söndag. Häcken alltså 17.30 på Borås Arena. Välkomna hit.